Välkommen till Sägpunkt, jag heter Samson. Jag heter Franky. Vi spelar Boom Blocks. Blocks Boom. Ja, och vi håller på och med ett äventyr. Ja, vi äventyrar med våra liv. Ja. Use the bomb belt to defend your gums. Traps made from chemical blocks are a last resort. Okej, sorry. Gäller att behålla så många gums som möjligt och bomba så mycket som möjligt. Are you ready? No, let's do it! No, let's do it. Där är de! Bomb them! Nash bomben. Hur var det man svängde? Du håller in underknappen. Oh, dear lord! Ah! Nej, det här går inte. Jo, det går. Andra sidan. Är ni klara? Jag vet inte om det blir bra eller inte. Jo, jag... det går jättebra. Du är halvvägs igenom nu. Oh. Murder. Most foul. Got them in the back. You gotta shoot the bombs in the back of the guys. No! Who is the one? Varför har du vin så långt ner? För att den här är ju motsatt hur jag tänker. Kan vi säga så? Bara, random bombing now. Jag ser dig. Kom igen, det är två kvar bara. Så, med... 8 games intakt. Jag tror att det är guld. Ja, det är guld. Du som sa att du aldrig fick guld. Ja, nu. Det känns som att det verkligen förtjänat också. Fan, vad trött jag blev i armen av det där. Att vara inverterad är fan ondska i det här. Men, alltså. Det du ska tänka det är att se det som att du har en stor tallrik framför dig. Mm. Så när du vrider så tar du tag i tallriken och drar i tallriken. Men när jag är stressad så tänker jag mer på att jag slår sönder tallriken. Det är exakt vad som skulle hända i verkligheten också. Men du sitter och tänker på inverterad. Om det är en tallrik så lyfter du tallriken och drar ner tallriken. Så det är så du får tänka. Mm. Jag bara säger, jag kan förstå hur det fungerar, men jag kommer nog aldrig riktigt lyckas med det. Du får jobba med det, det är en mental övning. Use the chemical blocks to your advantage as you battle against these thieving crusaders. Det var inte mycket information. Varför här. Är de crusaders nu? De är väl bad guys bara. Jag gillar hur de smyger, de är väldigt fina. Use the chemical blocks against them. I don't know how. Use the bombs to bomb the faces. Goddammit hur många de är. Du har tagit 17 av 80. Det är som... han har snott den! Ser du? Ser du snubben som har snott den? Nej, det ser jag. Det är ju jag. Han är där. Han snodde den. Goddammit. Jag är okej med det. Jag vet inte om jag är okej med det. Det är så sneaky! Jag gillar inte sneaky. Okej, jag gillar sneaky. Okej, jag hejar på fienderna nu. Nej, vad gör du? De är snälla. De behöver bara möta sina barn. Det måste ju vara den bästa vinen då. Så här rakt ovanifrån. Det kändes så. Men jag vet inte. Kom igen, du har 8 till. 3. Sluta vara så utspridda. Jam is going away from you. Så. Den sista där var fan inte lätt. Jag vann. Jag fick hoppas inte att det är så mycket mer såna här banor. För de här var... Alltså, jag gillar inte när det är stressigt. Jag gillar när det är stressigt. Vi vann ett pris. Vad fick vi? Jag vet inte. Vi fick en medieval magic shop. Medieval magic shop. Nu är du. Sista sneaky thieves-banan. Okej. I believe in you. Undrar om man uppskattar när jag spelar de här banorna för jag blir så jävla stressad. Det blir ju sämre när jag är stressad. Jag blir sämre. Allt blir värre. Final siege. Blast the invaders but try to keep the tower intact. Vi använder inte våra explosionsblock särskilt mycket. Det kanske vi skulle göra. Nej, du får alltid panik så kör bara ändå. Kill them. Men, så sa jag. Du sa faktiskt ingenting, du bara gjorde. Ha? Norr? Baksidan av väggen? Ja, det gick bra ändå. Öst? Har du fortfarande några? You broke the tower! The tower broke me. They're using everything against me! Tjuvar! Men ni är så här! Hur många blev de plötsligt?
plötsligt. Vad fan? No! How dare you? Oh, Wiimote, wake up! Men sluta kasta där ut. Ja, men ni har inte det här. Vad är det här för kaos? Jag har aldrig märkt vilken otroligt dålig stresshantering du har. Det är jätteroligt. Det är två som bär på gems där borta. En som bär... Oh, dig! Några en som håller på... Nej, okej. Okay. Oh, du! Det är två snubbar kvar. Så, du klarar det. Klarade jag det eller klarade jag inte det? Det är frågan. För mitt psyke säger att jag aldrig vill göra den här banan igen. Huvudsaken är att vi gick vidare. Så, congratulations, det här, you won. Om det är stressiga grejer så får du göra det. Eller ja, då lyssnar ni kanske. Någonting säger mig att det kommer att vara mer stressiga grejer. Förlåt. Det här, tittarna kanske hellre vill se mig få panik och vifta. Warriors. Vad är det nu då? The boss great. Jag hann inte läsa. The sheep had made the stand. But the orcs snuck in and stole their prize. Det är fortfarande thieves. And took it from the land. Det är mycket finare stil här än vad det är i spelet. Mm. Det får ett så skönt förvirrat ut när man tittar in förut. Vem är det som har tecknat det här? Hur mycket story det var. The gems now with the monkey clan and locked up safe away. Tog de alla? Vad är apor onda för? Apor är typ det roligaste djuret. Ja. But late that night in bars attacked the following day. Jag tycker att katter är lite roliga. Ja, ganska så. Fast det är för att de är emot sin vilja. Katter som tappar sin stolthet, det är det finaste. Mm. Katter som tappar sitt cool. Oh, han är sneaky undercover. Varför har de där bröstplåtarna? Jag förstår fortfarande inte det. Är det inte någon slags skydd de har? Ja, kanske. Warriors. Nu ska alltså vi slåss mot dem, antar jag. Mm. Nu är det omvända. Use the bomb ball to recover your stolen gems. Blast the monkeys, but watch out for your own troops. Ooh, nu ska man vara försiktig också. Nu ska bara kasta en. Oh no. Ooh. Oh no, you killed your own guys! I'm sorry guys. Jag har 10 av 10, ska jag vänta? Ja, du klarar det fast du dödade lite folk. Ja, men så länge det är en kvar så är jag nöjd. Mm. Okej, så nu räknar vi throws igen. Fast antagligen inte nu, det är min tur att spela. Sir Babadoo! Oh, han fastar bomber också. Alltså igen, så länge man är tidig så är det rätt så lugnt. Mm. Thieves, focus on the bomb blocks to defeat the monkeys in just a few throws. Två stycken, okej. Okay. Du har några stycken kvar. Du ska ha ner juvelerna. Fokusera på juvelerna. Du har bara ett får kvar. Your army was defeated. You're gonna try it. Gonna do it better. You're gonna do better than me. Nu ska vi se. Det var sången jag valde att sjunga. Ja, jag tyckte den var jättefin. Mm. Uh-huh. Jag tror att du kanske ska vrida innan du. För att det var mitt misstag var att jag inte vred på den. Man får inte vrida på den här banan. Jaha. Det är fortfarande en gem kvar någonstans. Säker på att du får vrida? Ja, jag är säker på att du inte får vrida. Skjut i mitten. Ser du den här symbolen? Ja, vi klarade det. Ja, jag bara satt och väntade ut på att den skulle falla färdigt. Ah. Congratulations. Men du kör nästa bana också. Det känns okay. Som att you earned it. Så slipper jag också. Är det jobbigt? Är det stressigt? Det är stressigt och jag känner mig dålig. Nej, det är coolt att vara dålig. Aim for the weak parts, jävla jävla. Men det är mest, alltså, det är ju snarare så att jag skiter väl i vad folk tycker om hur bra jag är. Det är mest att när jag är dålig så bara, det smittar av sig på hela dagen sen.
Det är bra. Ja, ja, det, jag vill kunna njuta av resten av dagen. Jag tycker det är kanske... Jag gillar dina fiender bara, eller vet du, dina får bara, vi vet inte vad vi ska, vi går inte runt. Men de är klara nu, de är klara. men älskling, vi får fortsätta imorgon. Mm.